Sol. Oj, jag hade visst inte pratat idag än. Oj, de här hörlurarna. Det är mycket oj nu. De här hörlurarna. De tar bort allt ljud. Så jag fick en förfrågan att snälla spela mer det här spelet. City Skyline. Det är inte måndag, det är morgon. Det är lördag morgon. Och ja. Vi får se hur det här går. Alltså, den här stan, den har ju inte mått så bra. Vänta, vet du vad? Vi ska ställa oss upp. Yes, this is my boobies. Oj. Nackdelen när man har ett höj- och sänkbart bord är att man ibland har lagt saker så att det inte riktigt passar sig att höja. Så jag hoppas ni hör mig bra. Det ser ut som att jag hörs bra. Ja, nu ska vi se. Den här stan, ja. Det har ju inte gått så jättebra, tycker jag. Det har det inte. Det kan jag inte säga. Att det går, vad är det här? Achievement. Ja, men just nu så är det de här. Oj. Ja, ni ser ju själva. Det blir ju så här hela tiden. Jag har inte jättemycket pengar och invånarna lider och de är sjuka här borta också. Och jag vet inte riktigt vad jag ska fokusera på först egentligen. Men det känns ju liksom som att vatten kommer först och sen ström. Eller? Alltså så skulle jag vilja ha det. Och sen sjukvård. Sen om man inte har vatten så behöver man mycket sjukvård. Men det blir som att... För att fixa det. Ja. Så hur gör vi det här nu då? Då går vi in här och så kollar vi. Och så fattar vi fortfarande inte. Water availability. Oj, kolla. Sewage treatment är ju jättebra nu. Så det är fantastiskt fint. Men däremot så... Det här ser inte så bra ut. Så att vi måste ju pumpa mer vatten. Det har vi inte råd med att göra. Okej, ett sånt här vattentorn kostar 3500. Jo, jag tänkte säga att jag blev faktiskt jätteglad att jag fick en förfrågan att spela det här med. För jag tycker att det här spelet är jättekul. Men det är svårt ju. Så ja, men om ni vill se mig spela någonting annat som ni tror att jag har råd med eller liksom, för att om, jag kommer inte köpa spel som är jättedyra för att kunna streama dem. Det kommer jag inte göra. Men om jag har spelet så kan jag ju lika gärna streama det, tänker jag. Ja, och självklart så kommer den här streamen ut som en video lite senare. Oj. Men en grej med det är att jag är lite perfektionistisk. Så jag undrar om jag ska ställa den här lite närmare mig så kanske det blir bättre ljud. Vi ställer den där. Här kommer den inte vara i vägen. Den kommer fortfarande så fantastiskt bra. Jag flyttar på min mikrofon. Jag har en sån här. Den tycker jag är bra. Den är väldigt trevlig. Man behöver inte ha den i sitt face. Den tar upp ljud i alla fall. Jaha, titta. Nu medan jag har pratat. Nu är allting löst. Titta, nu... Vad hände? Jag tittar inte på skärmen. Nu finns det hur mycket vatten som helst. Alltså det här, det är det som gör att jag blir väldigt förvirrad. Så då är väl någonting annat som är problem då. Har de ström? Lagom med ström. Okej, här har jag tydligen... Ja, just det, jag har avzonat allting här. Ja, det gjorde jag för att... Gjorde jag det? Har inte jag byggt en massa här? Vänta. Alltså, jag tog ju bara continue game. Och då förväntade jag mig... Alltså, hur gör man nu då? Nu har jag bara stått och pratat här ändå, så att... Om vi tar load game och så har vi Vides fina stad som alla hatar. Så borde vi antingen börja om precis där vi var. Eller komma in och ha mer grejer, inte vet jag. Ja, det ser exakt likadant ut. Ja, men då vet vi att vattenproblemet kommer lösa sig av sig självt då tydligen. Av någon anledning. Som jag inte riktigt vet. Här är våran...
Ja, vår pumpstation har ingen ström. Det är därför det går dåligt. Ja, men då fattar jag ju det här. Okej. Så att då behöver vi ju koncentrera oss lite grann på strömmen här. Varför är det så här då? Måste jag dra? Alltså det är ju lite dåligt med produktionen då. Så får vi väl försöka producera mer antar jag. Det har vi inte heller råd med. Det kostar 6 000. Ja. Jo, höll inte jag på att prata om grejen varför det tar så här tid med att jag ska få ut streams i efterhand? Jo, det är därför att jag går ju liksom igenom hela materialet och klipper bort grejer och så. Och det, alltså egentligen så har jag hört att man inte behöver göra det utan att man kan kanske bara lägga ut det precis som det är. Men ibland så känner jag att det finns vissa saker som jag vill klippa bort och sen så tycker jag att jag tycker inte att det känns bra att lägga ut en video med jättemycket. Jag väntar bara på att jag ska ha råd med den här så kan vi köra lite fortare då. Så. En video med massor med så här tyst och tomt så här, alltså i början till exempel när det står så startar stream när jag höll på och fixar i ordning. Det vill jag klippa bort. Och sen kanske, alltså som förra streamen så gick jag iväg jättemycket och då var det jättemycket pauser och så. Och det vill jag också klippa bort. Så det kan ju ta lite tid om det har varit mycket grejs. Så. Men annars så tycker jag att en stream kan man väl lägga ut precis som den är, ja visst. Vad långsamt det här går. Gå fortare. Så, det går bra. Dina invånare är olyckliga. Ja. Och nu händer det här igen. Alltså, jag fattar inte. Ja, det är det för att de har flyttat ut eller? Som nu helt plötsligt så har vi jättemycket elproduktion jämfört med invånare. De har väl dött och flyttat ut allihopa, antar jag. Det är väl därför. Så att jag tror att vi ändå måste bygga strömförsörjningsplats. Men alltså de vill ha mer sånt här. Does your tap water stink? We can't even have showers because of the stench. What? Alltså jag har ju fixat. Kolla här vad grönt det är. Alltså nej. Ni har fel. Ert vatten är fint. Det stämmer inte. Jag fattar inte. Så att om någon av er vet varför det är så här ologiskt för mig. Alltså det här, nej. Och så är de sjuka här och allting. Och det är för att jag inte har sjukhus så det räcker. Jag har ett sjukhus här. Jag för mig att jag byggde ett till. Sparade jag inte ordentligt efter förra gången eller? Ja, vem vet. Ja, ni ser ju hur dåligt det är. Ja, men det kan inte hjälpas. Alltså, vi har vatten. alltså, så jag undrar ju bara så här. Zoning. Ska man. Åh, vad jag vill ha det här. Ska man bygga mer zoner nu, fast det ser så dåligt ut med ström och allt det här? Det är vad jag undrar. Jag har ju zonat här. Har jag faktiskt, men de har ju flyttat ut. Alltså, jag måste säga, jag har misslyckats med min save för jag hade byggt ett vattenreningsverk här. Fast jag tog bort det igen förresten. Ja, hur det nu var. Här måste vi ju faktiskt, alltså. För att de ska kunna få ström där, då måste man bygga elledning. Ja! Så här är det, just det. Jag letade jättelänge efter att kunna ta bort de här. För de har en kostnad på att underhålla sig. Och man behöver dem inte. För att strömmen hoppar mellan husen läste jag mig till förra gången. Men det är ju otroligt irriterande att min sparfil är borta. Eller inte uppdaterad. Så att antingen så sparade jag väldigt dåligt senaste gången. Eller så har det hänt någonting annat. Jag menar förra gången jag skulle spela så då var det ju inte så bra heller. Man kan ju säga som så. För först så fanns det inga sparfiler alls.
Och det fanns heller inga kartor och sådär, så jag kunde liksom inte ens starta ett nytt spel. Det var väldigt konstigt. Sen startade jag om spelet och då funkar allting bra. Så very, very weird and very strange. Så kanske jag borde döpa den här sparfilen till någonting annat den här gången. Just en... Ah! Och så finns det ingen ångra-knapp då förstås. För att det där var ju lite dumt, tror jag. Så jag undrar om jag inte kan göra så här. Den här kit... Alltså, vi måste kunna göra så här. Så har vi dit. Men där... Ah! Okej. Okay. Härifrån behöver vi inte. Jag kan ha tagit bort exakt lite för mycket där. Jag vet inte riktigt. Maybe. Vi måste ju sätta ihop de här på något sätt. Men allt det här måste vi ta bort. För då kommer vi få lägre kostnader. För det kost... Alltså, ja. Det, ni vet ju hur det ser ut vid sådana här kraftledningar. Det går ju runt gubbar och fixar med dem. Och gummor. Nu ska vi vara politiskt korrekta. Vi vet ju att det är ett mansdominerat yrke, men det finns faktiskt kvinnor i det ändå. Jag vet minst en som har jobbat i det, i alla fall. Men varför går det inte? Nej, jag vet minst två. Eller ja, egentligen vet jag fler, för de gick ju på utbildning med flera människor. Men ändå. Nu ska vi se. Nu är det tråkigt. Jaha, okej. Här måste vi ju bygga en liten ledning över. Men ni får bygga här så att jag kan... Så. Jag vill att ni bygger här. Förstår ni? Hallå? Här? Där? Kan ni bygga där, tack? Okej, och en till. Okej, vi är här. Just det, de här noise-pollutar ju liksom. Så att egentligen hade vi velat bygga här. Men då kommer de bli väldigt olyckliga för att jag bygger... Men det blåser här. Okej. Det kan inte hjälpas. Vi får ta bort de här vägarna här. Jag vill sätta mina vindkraftverk här uppe på kullen. Så. Ett vindkraftverk. Så. Nu ska vi försöka få ihop det här. Det gick inte så jättebra. Så. Så. Var glada. Och så bygger ni in där så att jag får ut strömmen här, för det var kortare där tyckte jag. Det kanske inte alls var. Kanske var ett jord dött. Anyways. Och sen... Jag vet, vi sätter ett litet vattentorn här. De här låter tydligen också otrevligt. Jaha, okej. Men om vi... om vi sätter det... Ett vattentorn lite så här, lite här borta. Det är ingen som hör det, eller hur? Och så bygger man en liten fin ledning här. Så. Vattenledningar måste man ju tydligen... Nu är det dyrt här. Så. Not enough monies! Nej, okej. Tråkigt för er. Nu har de vatten i alla fall. Vad bra. Vad kostar det då? Så. Det gäller att inte bygga mer än vad man behöver, för då kostar det pengar. Ja, titta, nu hade de visst ingenstans att göra av sitt smutsiga vatten. Jaha, okej. Okay. Men då... Ja. Vi måste väl... Okej. Okay. Vi har inte råd med det, för jag vill inte kasta ut smutsigt vatten här, fattar ni ju. För att då kommer ju allt vatten i hela floden här bli förorenat. Det går ju inte alls för sig. Här borta kan man kasta ut smutsigt vatten. Så vi måste ha vattenledning. Och det kostar 1300. Kom igen, skynda er och ge mig skatt. Skynda! Snart så kommer jag kunna bygga där. Så. So, I would think that fresh water is basic stuff. Oj, nu händer det saker här. Boomtown! Ja, vi kom upp i någon form av gräns och nu kan vi... Oj, en avancerad vindturbin kan vi bygga om vi har massvis med pengar säkert.
Och en kyrkogård vill de ha, ja. Jajamän. Så. Jag är lite sur över att min sparfil är som den är, men vad ska man göra? Kanske man kan säga så här, om jag tar save game, sparar jag över mitt då, eller? Två. Får jag inte skriva mer här, eller? Nej, nu. Jag är lite bra på att komma upp i hur så många tecken man får använda. Och så använder jag så här, just Steam Cloud. Var det en dålig idé, eller? Är det därför det är osynkat? Eller? Jag fattar inte. Major, that's great news. City can now annex new adjacent areas. Men vi har inte byggt färdigt på den här ännu, så det kommer vi inte alls göra. Har ni tänkt på att min röst är helt så här konstig idag? Eller, jag vet inte om den är det, eller om det är hörlurarna, för hörlurarna stänger verkligen ute allt ljud, inklusive min egen röst, så jag vet inte alls. Jag låter jättekonstig i mitt huvud just nu, men ja, så kan det gå. Nu ska vi se, var är de största? Nu har vi vatten, vi har ström också. Fantastiskt bra. Oh, så bra. Ja, för vi satte upp en lille vindusnurran här. Så där ja. Education. Garbage. Just det, för jag satte en sån där. Det tycker jag inte alls var en bra idé. Den ska vi ta bort. Bort med den. Bort med dig. Building is not empty. Nej, men det skiter väl jag i. Du får väl ta bort soporna och köra dem hit bort. Där! Åh! Hur ska jag... Aha. Nej, men då får inte jag ta bort den då. Nej, det var ju tråkigt. Då får de väl ha en soptipp mitt inne i stan. Bara för att jag trodde att det här betyder att de behöver sopgubbar. Men det inte alls betyder det. Ska jag tala om. Det betyder att de behöver arbetare. Så att... Ja. Gud vad alla tjatar. Vi ska göra vägar. Vi ska göra billig väg här. Alltså, här har ju jag inte satt ihop vägen alls. Kan jag villigt erkänna. Och ja, det kanske man skulle ta och göra space already up. Men det ser jag väl, ni får väl flytta på er. ja, eller man, alltså, ja, för de kommer ju inte kunna få så här, sjukvård eller någonting om vi inte sätter ihop vägarna. Så där ja, nu har jag satt ihop vägarna. What is it with the waterworks? Varför tjatar alla om vattnet hela tiden? Är det här borta det är problem eller? Varför är det problem här? Ja, det ser jag väl. I can see the problem now. I know. I will fix it. Så. Så, bli glada nu. Så där ja. Yay! Ja, och nu kommer strömmen lösa sig här också. Ja, det har den redan gjort, men det är väl bra. Sådär ja. Okej, vad har vi för zon här borta? Vi har en boendezon. Och då kan vi ju, här kan vi faktiskt bygga mer boendezon. Ska vi ha en sån här stor väg här? Nej, det tycker jag inte. Vi kör en liten väg. Så här. Här blir det värsta så här... Ja, jag vet inte, är det här north side eller south side liksom? Det ser ju ut som south side härifrån, men om jag vänder så här, nu är det north side. det kanske finns en kompass någonstans, men vem bryr sig? Det spelar ju inte så stor roll. Nu ska vi se så jag inte gör tokigt här. Så, det där gillar de inte. Vadå? Distance is too short. What? Får inte jag bygga korta vägar? Jag får väl bygga hur korta vägar jag vill. Sluta nu. Ja, okej. Okay. Ja. Ni får bygga sådär om ni vill. Ja, så. Så, nu ska vi köra. Grön zon. Här kan ni bo allihopa. Det blir jättefint, jag lovar. Jag ska fixa vatten och elektricitet hit. Elektricitet heter det. Fast det är lite svårt att säga det fort. Elektricitet. Nu gick det. Så. Ska vi göra ännu mer? Och vi kan lika gärna göra det när vi ändå håller på. Medan de... Ja, innan de bygger för mycket.
Här är någon slags hjälplinje. Aha, okej, nu blir det så här stora zoner tydligen. Ja, okej. Stora zoner vid den här lilla, lilla vägen. Så kan det vara. Nu vet inte jag om jag tycker att det här blev så bra. Nej, de blev ledsna. Ja, men det var tråkigt för er, men nu vill jag göra mer zoner här, för jag vill att ni ska bo som sjutton här. Alldeles strax ska jag fixa det där vattenproblemet som ni kommer ha alldeles strax. Tjufs. Så. Ström kommer lösa sig, säger jag. Jag hoppas att jag har rätt. Du. Water. Om jag bygger... Nej, okej. Sådär. Och sådär. Och då kan vi lika gärna bygga ihop det här. För då blir det säkert bra i världen. Nu är de ledsna. Varför? Alltså, vad är det för problem? Vad gnäller ni om nu? Varför är det så här? Varför tycker de att deras vatten är tråkigt? Deras vatten är jättefint, ska jag tala om för er. Titta här. Sewage treatment is so fucking awesome. Förutom att den här inte har någon ström. Aha, okej. Fast vi kanske inte behöver den. Varför är det så här? Alltså, måste jag ha ett reningsverk typ här eller? Det är ju jättekonstigt. För här har vi så här water drain pipe, men liksom vi har bra drainage. Vad är det, de här har problem? Om jag sätter det här, då kommer ju allt vatten här. Nej, det går inte. Det blir inte bra. Ska vi sätta en till så här? Kolla här. Kolla vad tråkigt det blir liksom. Men jag kan ju sätta en till här då. Så. Ja, bara för att ni håller på. Oj, var kommer alla mina pengar ifrån? Sa jag att jag inte riktigt förstår det här spelet? Ja. Nu skiter jag i det där. Nu tänker jag bry mig om det här problemet. Citizens are sick, minsann. Då måste vi lösa det. För kolla, här har vi bara ett sjukhus. Vi måste ha någonstans att göra av dem när de dör. Så var ska vi sätta dem när de dör? Ska vi sätta dem här borta vid Out of city limits? Vadå city limits? Jag äger det här. Jaha, där borta. Men vi kan sätta dem bredvid soptippen. Alltså, döda människor. Nej, okej. Om man tittar så här lite noga så ser man att det blir grönt på vägen. Och där borta bor det ändå ingen, så där borta behöver vi inte ha någon kyrkogård. Men de verkar dö som flugor här borta, så vi gör en liten grusväg. Jag gillar grusvägar. They're nice. Undrar hur långt jag ska bygga. Så. Titta, kolla. Här sätter vi värsta kyrkogården. Titta vad glada de blev. Yay, vi kan gräva ner de här döingarna som vi har liggande omkring. They're so annoying. Sen behöver man ju ta ett borgmästerligt beslut här. Och det är följande. Ska man förstöra utsikten för de här snubbarna genom att bygga här? Jag vet inte. Inte just nu kanske. Maybe not right now. Vad är det här för något? Health. Ja, just det. Ja, okej. Okay. Där borta är det dåligt. Förra gången jag spelade det här så hade jag värsta problemet med att röra kameran, men nu den här gången så hade jag inte det. För att nu kantskrollar jag bara så här. Men annars i Sims så brukar jag hålla in högerknappen och dra så här. Det fungerar ju inte alls i det här spelet, så det blir förvirrat. Okej, det här är ju övergivet. Det var ju tråkigt. De här är sjuka. Varför är ni så sjuka? Varför tycker ni att vattnet är dåligt? Jag tycker att vattnet är fantastiskt bra. Är det så att jag behöver typ mer vattenledningar på något sätt hit bort till reningsverken? Är det så att det är för långt till reningsverken? Alltså, men varför är det så här dåligt? Oj då. Jaha, okej.
Ja, nej. Alltså det är det jag inte fattar riktigt. Det vore ju trevligt om vi hade en sån här. If you don't want to pump raw sewage into bodies of water, you can build a water treatment plant to reduce the environmental impact of the city. Purifies 85% of the pollution in sewage. Jaha, vadå? Är inte de här så effektiva de kanske? I don't know. Men det står att det är jättebra. Water and sewage. Water only, no sewage. No water, no sewage. Alltså varför stämmer det inte med sig själv? It's so weird. Jag skiter i det. Nu får vi försöka ta hand om de här sjuka människorna då. Vi behöver säkert en medical clinic. Och då har vi en här redan. Så här borta finns det ju ingenting sånt. Så att vi kan ju bygga en... Oh. My stupid way problem. Men om jag bygger den här och så bygger jag en väg här på raken. De vart ju glada. Så jag tänker om jag bygger en väg rakt över härifrån. Typ här. Så. Slopes too steep. Jaha. Jaha. Ja, ja. Det var väl tråkigt för er. Men här ska vi ha en väg har jag sagt. Vad kan jag bygga en väg ner här då? Nej. Så det är nästan ingen poäng att bygga en här, tycker jag. Vi kan ju göra det ändå. Connectivity, it's good. Trust me on this. Nej, men sådär. Så. Ja, just det. Jag har ju så här. Men liksom, ska man bry sig om bussar när alla håller på att dör? Men ni måste ju kunna ta er fram och tillbaks. Ja, du. Och den här har jag naturligtvis... Jag har inte råd med den för det första. De här hörlurarna var inte så jättesköna där. Det tryckte här. Just det, jag brukar göra så här. Så. Men ska jag bry mig om det här? Det kanske ger mig massor med pengar. Här är folk döda. Oops. Jag håller ju på att se till att det finns sjukhus till er alla. Då kan ni inte hålla på att dö. Så folk är så jäkla sjuka överallt. They're so sick. Hur många sådana här ska jag behöva ha då är det tänkt? Så jag har ju byggt, alltså stadsarkitekten får ju egentligen faktiskt underkänt här för att det är ju inte så väl planerat. Men ja, de sa att de var glada nu. Ska vi bry oss om ifall det brinner? Här har vi en brandstation. Vad betyder det här? Hazard. Oj då. De här träden är tydligen inte alls brandfarliga, men de här träden är jättebrandfarliga. Sense it makes none. Jättekonstigt. Jag har ändå inte råd. Jag kan strunta i det här. Så alltså, det borde finnas en stapel på så här, det här är det som folk bryr sig om mest. Och det är väl det här då, i och för sig. A miniature black hole created in the LHC. Ja. Science is threw a coin in it, reporting that it science checks out. Eureka. Hashtag. Oh yes. Okej, varför är det så dåligt här då?
Just det, nu går det, nu ser man ju här. Det går dåligt. Det går back liksom. Police offers small storage space with secure doors for rent. Grattis. Men jag undrar ändå om vi inte ska så här, utöka här. Hallå, vad hände här då? Det hände ingenting där. Men jag hade inte byggt färdigt där, eller? Eller? Nej, men. Åh! Är det irriterande eller är det irriterande? Jag ska tala om. Det är irriterande. Svaret på den frågan. Cannot build on water. Nej. Men det här är inte. Vadå cannot build on water? De här står ju mitt i vattnet. Varför kan jag inte bygga för? Vad är det för strul? Cannot build on water. You're stupid. Men då tar, alltså, om det inte ska, om den här inte ska ha någon poäng, då tänker jag ta bort det. Hallå? Nej, det får jag inte heller göra. Varför är det allting så problematiskt? Så. Så får man väl bygga sig en ny då som räcker fram hela vägen. Så. För jag tänker så att här kan vi bygga fler vindsnurror sen eftersom det blåste så mycket där. Och det kan vara bra om det är sammankopplat här så att det liksom ja, jämnar ut sig ifall det saknas ström på ena hållet eller någonting. Det här är ju fruktansvärt onödigt. Ska jag bygga? Ska jag bygga lite ström hit? Det är väl kanske. Ja. Nu gjorde jag det. Men det hjälpte inte. Så. Det tar lite tid liksom. Varför är allting så. Kolla, de dör och allting. Måste vi ha en kyrkogård här också kanske? Det kanske. Vi har inte råd. Jag vet ju det. Ja, mina pengar, de försvinner. Nu får vi. Hur kommer jag åt mina. Vad står det där nu då? Nej. I had a headache for 2 weeks. Ja, stackars dig då. Nu ska vi se. Budget. Jag betalar tydligen inga pengar till polisen alls. Och. Alltså, är det här som är bekymret, eller? Jag kan tänka att det här kanske man inte ska skippa på, för ändå. Även fast vi har dåligt med pengar. För det är liksom orsakar problemet som gör att vi behöver pengar till sjukvården och det är dåligt. Men vad ska polisen med pengar till när alla ändå är bara döda? Döda människor begår inga brott ju. Vad är det som kostar mycket? Ja, men det är vattnet som kostar mycket, men det kan inte hjälpa sig. Den där siffran ändras inte för att jag drar ner det, eller? Nej. Okej. Nu fryser jag igen. Så kan det gå. Tror ni att det vänder? Av sig själv? Tror ni det? Gatorna heter ju någonting. Emma Dixon Road. Och Lee Street. Cooper Street. How nice. Vad betyder det här? A dead person is waiting for transport. Okej. Så vi behöver verkligen. Alltså. Vi behöver verkligen ha kyrkogårdar på fler ställen. Men de kostar 8 000 så här pengar. Simoleons tänkte jag säga. Men. Alltså jag vet inte. Ni på gräddhyllan där borta, ni får försöka sköta er själva tror jag. För att det är värre här borta. Okej. Okay. Back to basics. Ja, de har ström, de har vatten. Garbage. Ja, men det är väl ganska bra, eller? Ja, just det, för jag har satt en sån där. Och på grund av det är allting fantastiskt prima.
Men vi kan ju sätta en liten väg hit bort så blir det ännu bättre faktiskt. Så. Commercials. Ja, som jag säkert har sagt i alla tidigare videor så brukar jag köra residential, eller alltså boende, och sen ja, affärer och sånt, och sen industri. För att man vill inte bo bredvid industrin, men det gör ingenting om det ligger industri bredvid affärerna. Så. Jag kör det som buffer liksom. Så vi har industriområdet här i mitten som inte har tillräckligt med arbetare. Det var ju tråkigt. Men nu går vi plus igen i alla fall. Ja, frågan är om vi ska bygga ännu mer. Nej, de... Ja, anledningen till att de inte har några arbetare är väl för att alla är döda, antar jag. I guess. Men nu går det i plus så kan vi ju spola lite och se om det fortsätter gå plus länge. Så blir det säkert bra. Ja, där står det när jag började. Jag började typ i 8. Så frågan är hur länge jag ska hålla på här. Jag tycker inte vi har kommit någon vart. Så det är alltid den stora frågan. Hur länge ska man hålla på? Men jag tänker så här, att den här gången när min familj stövlar in i det här rummet som de brukar göra, då tänker jag ägna mig åt dem istället för det här. Så, oj, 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 vad sjuka de är. Ja, men jag har inga pengar. Build more healthcare services to help. Also make sure that the people can reach the services and the drinking water is clean. Ja. Death care. Ja, kolla här. Cemetery usage. Availability is very bad. Very bad. Jaha. Men jag har ju byggt vägar. Alltså jag undrar hur mycket vägar man ska ha egentligen. Och sen har jag sådana här små vägar. Undrar om det går fortare att köra på de här stora vägarna. Vi skulle kunna göra en liten så här snygg väg. Så här. Not enough monies! Give me monies. Så, och sen ner hit. Men alltså, varför säger den åt mig att avståndet är för kort? Hur kan avståndet vara för kort? Rak väg. Vad är det här? Elevation step. Curved road. Freeform road. Hur funkar det då? Ja, det funkade tydligen bra. Så, jag vet att det inte sitter ihop här, jag ska fixa det. Så, nej. Men, kom igen! Skärpning! Så här borta ska man bo. Det säger jag. Så här, vi kan bo ända hit bort faktiskt. Och sen, commercials. Vad är det här för något? D-zone, ja det ska vi inte göra. Alltså, jag kanske inte ska bygga så mycket. Måste man dezona emellan eller? Jobbigt. Så mycket commercial, för det verkar ju inte vara något som helst åtgång på sådana. Det är liksom för mycket redan, tycker de. Men alltså vägnätet, vi måste ha ett jättebra vägnät. Så vi bygger ihop de här två vägarna också. Hur stor väg bygger jag nu egentligen? Det är bara en vanlig jäkla väg. Ja. Här, nej, vad gör du? Rak väg. Men varför? Ja, när man redan har börjat bygga en väg och sen byter man typ här nere, då har inte det någon effekt. Så, don't do that. Nu ska vi se, här är det nog lite smådåligt med vattnet. Jag bygger ihop så här. Alltså, ja. Det är bara för att det ska bli kortast möjliga vägar till reningsverken, tänker jag också. Så tänker jag lite grann. Varför? Jaha.
Jag har inga pengar. Ah, no monies. Men här, alltså det här kommer ju bli superduper fint och bra. Kolla vad bra. Varför? Alltså jag fattar verkligen inte varför de klagar på vattnet. När jag, alltså jag har två stycken dumpa vatten i floden apparater här. Ja. Jag kan inte göra så mycket mer än så, tycker jag. Så att, alltså, jag fattar verkligen inte. Är det för att jag borde spendera mer pengar på vattnet? Is that it? Should I? Should I do this? Är det här vettigt? Jaha, här kan man se vad det då egentligen kostar. Men blev det bättre nu? Undrar jag. Det dröjer väl lite grann innan det faktiskt blir bättre. Och kolla, det är en liten kyrka här. Gud vad gulligt. It's so cute. Aww. Och den slår också. Det är fantastiskt fint alltså. Jag måste kolla om det... The stream current bitrate is lower than the recommended bitrate. We recommend that you use a stream bitrate of 4500. What? Jaha. Men 8,55 var det stream is, health is excellent. Så ja, jag försöker bara göra det bästa möjliga av allting. Nu kan jag inte zooma ut, varför inte det? Så. När jag för musen bort från skärmen så, ja, så kan scrolla den dit bort. Men det är som det är helt enkelt. Vi börjar ju få lite pengar. Alltså jag vill nog bygga bussar. Det är liksom kul. Vad gör man? The bus depot automatically sends out buses for your bus lines. Bus lines with the bus stop. Build lines with a bus stop tool. Adjust the number of buses available by raising or lowering the city's public transport budget. Okej, men... aha. Construct bus depot. Där är busslar. Aha. Jag får inte bygga den här ännu. Det står inte vad den kostar heller. Gud, så irriterande. Vad behöver vi bussar då, tror ni? Alltså, man behöver, lär ju behöva åka in här till industriområdet när man ska jobba. Det tror jag. Men den kostar... varför? Det kostar 35... freaking tusen. Jag har inte 30 freaking tusen. Hur tänkte de nu? Undrar om den här måste sitta nära resten av staden. Eller man kan sätta den här borta. Det vet jag. Suck. Men det går ju plus i alla fall. Vi spolar då. Nu är de glada. Varför är de glada? Why are you happy? Man kan ju också så här bara köra, oj, nu pausade jag tydligen, så normal hastighet. Och så kan man se så här är en hund till exempel. Oj, ah, det bor tydligen en hund här, jag visste inte att det kunde bo hundar. Det där skulle jag trycka. Transporting patient for treatment. Ja, för att den har druckit dåligt vatten tydligen. Men ni får ju dricka bra vatten, jag har ju fixat bra vatten. Varför tycker de att vattnet är så dåligt? Alltså det är ett mysterium för mig. Jag måste googla på det här sen. Low happiness. Åh nej, de är ledsna. Oj vad ledsna de var. Your citizens are unhappy. Try placing parks or providing better city services. Citizens become happier when they have jobs and shopping possibilities. Industry needs workers and commercial business need customers to thrive. Ja, för det var en del, det var en diskussion som faktiskt på riktigt uppkom på Twitter. Att det var en person som bara, ja men företag borde ju,
De är ju bara intresserade av vinst, så de tycker ju säkert att alla vi människor är irriterande. De vill skjuta oss allihopa. Eller typ om man hårdrar liksom. Och jag bara, men nej, för att om det inte finns några konsumenter så kommer alla företag dö. Dogpark. Oj, vad stor area. Vi bygger den här. Must be placed roadside. Då får vi bygga en väg dit då. Och jag kunde inte få den här personen att förstå att att folk kommer ju inte, eller alltså företagen kommer ju inte må bra utan konsumenter. Alltså det var helt sanslöst svårt att förklara det. Och jag bara kände så här, ja. Och sen så hade jag en intressant tanke. Vad skulle hända om, du vet, företag håller på att köper upp varandra hela tiden? Och det är inte alltid som regeringen fattar att man måste värna om, vad heter det? Ja, att det ska vara så här fri konkurrens och så. Så att, ja. Så att, till exempel med nätneutralitet liksom. De bara, nej men det gör väl ingenting om Telia fixar så att det är gratis att surfa på Facebook. Jag menar om du vill starta ett eget community så kan väl du göra det. Folk som har slut på sin data, de kommer ju använda det i alla fall. Nej, det kommer de inte, för de kommer surfa på Facebook istället för att de har ju, för att där kan de surfa. Sådär. Så rent principiellt så förstår ju inte regeringen att man måste ha konkurrens för att världen ska fungera bra. Och då tänkte jag så här, ja men tänk om alltså det största företaget liksom köper upp fler och fler företag hela tiden. Till slut så finns det bara ett företag i ett land. Så att alla som bor i det landet är ju anställda av samma företag. Kommer de då tjäna på att höja folks löner? För att då har de mer köpkraft av sina konsumenter, för att de anställda är ju konsumenterna. Alltså min hjärna blev bara snurrig av det. Liksom, alltså det där var en fråga alltså som jag inte hade svar på. Så att ni kan ju skriva i kommentarerna hur fel jag har, om ni vill. Men jag vet att jag inte har alla svar. Så att, titta här, nu satte jag en hundpark här jättelångt borta. Det är jättebra. Oj, de vill faktiskt ha mer industri. Alltså jag tänker så här, ju mer invånare, ju mer grejer vi har, desto mer pengar kan jag få in. Vi får nog faktiskt göra den här vägen. Kan man inte göra så här? Jag vill uppgradera en väg, kan inte jag göra det? Man kan trycka på, nej, kan man inte uppgradera vägar? How annoying. Ja. Vi får väl se till att bygga rätt från början då. Nej, varför gör jag så här? Om jag gör så här blir det. Vadå space already occupied? Varför säger du så här mot mig? Förstår inte. Jag vill bygga ihop det här. Det går inte. Ah! Så, stadsplanerarna har vunnit. Vi ska göra industriområde här har jag bestämt. Så här, industrier, så. Vatten. Även industrier behöver vatten så ni vet. Jag får ju säga lite pling när jag bygger ihop vad heter det? Vattenledningarna. Pling! So nice. Det här trädet har ju ramlat omkull. Before moving here, I took only an aspirin. Occasionally. Now I have 12 RSD meds I need to take on a daily basis. Ja, du kanske inte skulle ha flyttat hit då. Skyll dig själv. Du får väl undersöka vart du flyttar innan du flyttar. Det är inte som att det här är ett nytt problem. Undrar om man blir populär som borgmästare om man säger så. Vi får väl se. Här verkar ju folk vara ganska glada nu i alla fall. Yay, they're happy. Aha, bra, bra, bra. Okej.
Ge mig pengar då så att jag kan bygga bussar åt er så att ni kan åka till industriområdet där borta. För här tänker jag bara bygga bostäder, för här ser det så trevligt ut. Så so nice. Men jag tänker ha en väg som går så här på tvärsen, så här typ. Oj, vad är det där för något? Ja, det är en sten. Jag bara, vad är det? Så. Och sen ska vi ha grusvägar i ett litet rutnät runt omkring. Alltså nu blev vi det industriösa här. Så här. Alltså det här är väldigt, det här spelet, det känns väldigt liksom SimCity-eskt, om man säger. Jag tycker det är väldigt trevligt att det är det, för att jag gillar SimCity. Nu tror jag att någon har vaknat. Så att vi får, alltså det jag inte gillar med det här spelet är att jag inte litar på sparfiller alls riktigt. Så att jag ska verkligen försöka, vatten var det. Jag ska verkligen försöka se till att sparfilen inte försvinner den här gången. Så får vi se nästa gång ifall jag fortsätter på den här stan eller om jag alltså bara, ja, jag kanske jag bygger en ny, helt ny stad bara för att allting är så himla irriterande. Så där ja, nu har jag inga pengar igen för att jag gjorde slut på dem genom att göra den här nya grejen här. Men det kommer att generera pengar i slutändan, det ska ni se. Kolla vad mycket plus jag lägger nu. Så, plopp. Så där ja. Så, kolla vilket fint bostadsområde jag har byggt här. It's so very nice. Who should I call if no one shows up to pick up the dead? Ingen, för alltså, du får väl bära. Det finns en kyrkogård där borta. Du får gå dit. Du får köra dit själv. Jag vet att det är långt, men hallå. Hur svårt ska det vara? Anyways. Jag tänker avsluta nu och så ska jag verkligen försöka spara den här filen som typ del 4 eller någonting så att jag vet att jag kommer in i rätt sen. Så ni får ha det så bra tills nästa gång vi ses. Hej då! Ja, och om ni gillar den här videon, tumma upp och följ mig och ja, ni vet hela grejen. Skriv kommentarer att jag är fantastiskt bra. Eller skriv att jag suger. Skriv vad jag skulle göra bättre. Jag vet inte, gör vad ni känner för att göra. Hej då, för nu är det sista gången jag säger hej då, okej. Hej då! Oj. Vad gjorde jag nu? Okej, man ska tydligen aldrig trycka på F4. Ja, efter att ha googlat lite snabbt så kan jag konstatera att när man trycker F4 så laddas det senaste sparade spelet. Och allt man gjort därefter är spårlöst försvunnet och går aldrig mer att få tillbaka. Så vet jag vet. Jag sa ju i videon att jag inte gillade att jag inte gillade hela systemet med sparfiler för att Så del 5 blir antingen att jag startar en helt ny stad eller att jag börjar om där jag var halvvägs in i den här streamen. Så ja, det lutar åt att starta en ny stad om jag ens spelar det här spelet igen eftersom man så lätt blir av med hela sitt arbete. Men jag har i alla fall bundit om, vad heter det? Jag har i alla fall bundit om den här funktionen, autoload, eller quickload, till kontroll allt F4. Vilket man inte kommer trycka av misstag. Så. Alltså, hur... Om man ska ha en sån här autoload-funktion, då måste man ha en autosave också. Eller så här snabb. Ja. Det finns quicksave på F1.
Men där hade jag inte tryckt. F1 är vanligtvis hjälp. Jag är inte nöjd med det här spelet. Men, ja, ja. Saker händer och nu har ni lärt er av mitt misstag. Ha det bra så länge. Hejdå!